Band name, bro. Fan kunde det gå så här snett? Det var inte här du var menad att hamna. Kommer du ihåg Thomas den gången? Du, jag och Isak. Vi var ute och festa och... tog lite för mycket. Så kom snuten och så. Kom. Thomas. Det är jättetillstånd. Vet du inte om att det är farligt att röka? Jo. Nej, det är det inte. Då skulle du inte göra det. Inte. Du ser inte ut att må särskilt bra av det. Vem mår bra egentligen? Jag mår bra. Vad är det som har hänt egentligen? Inget som inte är naturligt. Bråkat med mamma. Jag bråkar nästan jämt med min mamma. Men trots att hon beter sig illa mot mig så vet jag ändå att hon älskar mig någonstans där inne. Det är klokt tänkt eftersom hon är din mamma. Vart ska du någonstans? Ingenstans. Men först ska jag hem. Vart är hem? Där du också bor. Fast jag bor på Mars. Fast egentligen inte. Fast i min fantasi så gör jag det. Kom nu, så flyger vi hem. Jag tror att det är lite fylla i ett nötskal. Men jag måste hem nu. Okej. Gå inte vilse ingenstans. Nej då. Hej då. Vänta. Förlåt. Vad har du gjort för fel? Om jag hade kunnat. Alla gör vi våra val, Jakob. Det är jag som bär ansvaret för min död. Du gjorde vad du kunde. Vad gjorde jag som var bra? Ja, du var i alla fall där. Varför valde du att lämna oss? Det var inget jag hade planerat. Men så här i efterhand så känns det som det kanske var enda vägen ut. Ångrar du dig? Ja, jag ångrar mina beslut som har fått människor i en återvändsgränd. Och jag ångrar att jag börjar med droger och jag hatar personen som jag fick mig själv att bli.
Men det finns ingen anledning att ångra min död. Vad ska jag säga till Isak? Vad fan håller ni på med och varför har ni snuten efter er? Det är inte mitt fel. Mathis, jag och Peter har inte världens bästa relation just nu. Vad har jag med det här att göra? Shh, ta snut. In där. Ja. Behöver jag säga mer än Max och hans sätt att hantera poliser? Vad menar du? Ja, att han tycker om att provocera lite för mycket. Ja, alla har sina sätt att hantera situationer på. Jag tror jag får ta lite lugnt. Du har aldrig funderat på att kosta dit, eller? Men killen har inte gjort något. Lugna dig, Peter. Ja, eller hur, Peter? Sluta gräva i mina fickor! Vad fan fick du luft ifrån mig? En vän ändå. Låt som ingenting. Spring, Robert! Hur hittade du hit egentligen? Det var en ren slump. Så du var inte Isak igen då? Nej. Jag har alltid sett upp till det här taket ända sedan jag var 6 år gammal. Så var det öppet en dag och jag gick in. Vad är det med dig, Isak, egentligen? Ja, du tycks må dåligt av att bli påmind om honom. Vad glor du på? Stick! Jag har varit precis som du. Och jag drack inte som du. Fan, såna som du ska ha stryk, bögjävel. Du bryr inte om dig själv. Du bryr inte om mig heller. Vad fan ska jag bry? Jag ser på det att du har blivit krossad. Du har förlorat saker som har betytt mig. Jag ska ta hand om dig. I natt byter du och jag taket till stjärnorna. Brorsan? Sa jag något dumt? Va? Nej. Det var det att Isak är en person som har brytt sig mest om mig. Han har alltid varit där och ställt upp för mig. Det hände en liten grej med hans bror i förrgår. Thomas, han hade börjat med amfetamin och skit. Så han finns inte längre. Det är hemskt en sån skit ska hända.
Jag är tacksam att du bryr dig förresten. Det är ingen fara alls. Jag tror att alla är beredda att upp och göra uppoffringar för dem de bryr sig om. Vissa bryr man sig om fast man inte borde. Hallå? Ja, just det. Jag kommer nu då. Hej då. Vem var det? Det var Ylva. Jag hade lovat att jag skulle lägga till mig en grej. Ja, jag förstår. Jag är verkligen jätteledsen. Kommer du ihåg första gången vi träffades? Ja. Vi bytte taket mot stjärnorna. Kommer du ihåg vem du var? Jag hade inte kunnat stå här om det inte hade varit för dig. Du bar mig ut ur elden. Du gick ur elden själv. Jag bara hjälpte dig upp på fötter. Ja, fast du har ändå alltid varit där vid min sida. Det bästa jag någonsin gjort. Men från och med idag får du gå själv. Jag önskar att jag inte förstår vad du menar. Du kommer förstå, men kanske inte inse. Jag är rädd. Vad är du rädd för? Det är inte att jag inte kan gå själv, det är att jag kommer inte kunna stoppa dig. Vad jag än gör. Vad händer med min bror? Han har gett sig om. Jag kände det på mig. Sorgen att förlora en bror. Men det är det jag kommer sakna. Jag vet att du aldrig ska tvivla på vår vänskap. Farväl, brorsan.